tidigt misstag som straffade sig, skulle det visa sig, i det långa loppet? Ja, exakt. Man märker ju såklart att vi blir straffade väldigt hårt på de här misstagen som vi gör. Och det är lite typiskt internationella matcher. Prestationsmässigt, om man liksom tittar på det matchen igenom, så gör vi rätt så mycket som är bra trots allt. Nu står man inte här och är nöjd på något sätt, för att komma in då med 2-0 förlust så svider det väldigt hårt. Men ja, vi får analysera lite grann och titta vad vi gör, vad vi tappar boll, liksom vilka lägen, och om det är förmodligen då i fel områden som vi gör det. Of course, we are playing home game. And we have an advantage. We have a great fans today, and our fans really play impact of this game. And they support us even if we 2-0 down. They keep supporting and gave us a spirit to keep fighting. You know, even if the results they didn't go according to, but I think we play really good, especially first half and second half also. You know, just we pity we didn't score goals. And you got a big chance. Yeah, especially first half, you know, it's one of those opportunities, you know, where you can score and not, you know, but I think the luck wasn't on my side, and yeah, we can always go back to a drawing board and fix all those mistakes and try to do it well next time. Det här är en match som ni egentligen dominerar totalt sett, har mest boll och flest riktigt bra chanser. Med tanke på det, vad ser du framför dig i returen med ett 0-2 i utgångsläget? Så sätt är det skönt att vi skapar så mycket målchanser. Vi vet att vi kan göra det på dem. Hade vi inte skapat någonting idag så hade det varit ganska jobbigt att åka dit och veta att vi skapar ingenting på hemmaplan, och då blir det tufft på bortaplan. Nu har vi ändå lite känsla av att vi kan göra mål på dem och vi kan hota dem. Men samtidigt så får vi vara lite försiktiga, för vi ser hur snabbt vi blir straffade idag också på åt andra hållet. Så att ja. Var det något som överraskade dig i deras spel, att de inte spelade på en nivå som kanske förväntat? Ja, vi har ju haft en bra genomgång om Celtic och hur de uppträder, hur de spelar och vad de har för spelartyper och hela alltet. Så att vi var väl förberedda, tycker jag, så sett. Yeah, you know, anything is possible, you know, we just have to be positive and just go there in Scotland and give our best and try to win as much as we can. And what do you think about the new players, Nicola and Bedoya and Akam? Yeah, you know, they are great players, and you could see today that they also play a great impact in the team, you know. I think to have many players as we can, it also help our squad to compete and give each other more competition. Det är inte tokkört det här. Nej, det är faktiskt inte det. Men det är klart att det är jobbigt att stå här med en 2-0 förlust så här direkt efter. Men som sagt, ja, ge oss någon dag på det här och sen så kommer vi knyta nävarna och vi kommer göra allt i returmatchen.